Välkomna till det största äventyret. Det här är en storslagen tävling där bara en person kommer att vinna. Vi ska nu ta med er på en fantastisk resa till några av världens mest svårtillgängliga platser. Till de vidsträckta öknarna i Afrika. Ända till de urgamla skogarna i Malaysia. Till de storslagna glaciärerna i Alaska. Men vi börjar här i Skautos tätväxta naturreservat. Så vem är du? Ludvig Nilsson. Ja, och varför kommer du vinna det största äventyret? Jag har gått till scouterna hela mitt liv. Jag är barnbarn till Roger Nilsson. Ja. Enkelvis. Vad skulle du göra om du såg ett vårdsvin nu ute i skogen? Och du behöver föda? Jag tar upp kniven i väskan. Stick med den så här. Följ er också. Du tar dig an kampen? Ja. Okej, okay. Lycka till. Vem är du? Jenny Johansson. Varför kommer du vinna det största äventyret? För att jag har fuckat väskan väldigt länge. Jag scoutade hela mitt liv. Jag var en bra. Ja. Så vem är du? Edwin Folger. Och varför kommer du vinna det största äventyret? Nej, jag är bra på sånt här liksom. Tidigare erfarenheter kanske? Ja, som var... självklart. Ja. Så vem är du? Jag heter Ester Bjurenstedt. Jag kommer från Ukra. Och varför kommer du vinna det största äventyret? Alltså jag har ju en väldigt stark liksom, motivation. Och det är att Rickard här. För jag vill liksom bli... min motivation är att Rickard här. För att jag vill liksom bli sådana massa här. Jag är inte en vanlig tjej. Utan jag kan liksom vara i skogen. Och jag är ju tidigare scout och så liksom. Så att... Jag vill bara visa att jag inte är någon trots. Ja, våra tävlande som placeras mitt ute i skogen utan uppfattning om väderstreck. Deras uppgift är att hitta civilisation så fort som möjligt. Men kom ihåg, bara en person kommer att vinna. Välkomna till Skatos naturreservat. Tackar. Eran uppgift är att ta ifrån vildmarken till civilisation så snabbt som möjligt. Nu börjar det största äventyret.